det är härligt utan massor med pengar och grejer, utan att vi gör det på lust. Ja, det ger mig massor med energi och det ger mig lust att fortsätta. Det ger mig alltså varför jag vill fördjupa mig, kanske bli bättre på det här, hur jag kan ge mer tillbaka till barnen på något sätt. Jag heter Rasmus Westman och jag jobbar som barn- och ungdomstränare här i Habo Discgolfförening. Idag är det ju tävling vem som kan slå, eller om ni kan slå Albin och Rasmus. Vi har haft en nybörjare eller liksom första kurs för barn helt enkelt. För min del så är det att när jag har varit med här i Habo Discgolfklubb mycket, så är det framförallt äldre som är med och spelar. Det är många och det är supertrevligt. Men det saknas det här att det kommer någonting in underifrån. Det finns väldigt få barn och unga med. Och då tänker jag med min erfarenhet att jag vill försöka skapa det på något sätt. Eller vara en del av lösningen. Liksom. Vi har vuxit så mycket de sista åren. Och det här är naturligt nästa steg att också försöka få igång lite barn- och ungdomsverksamhet. Så det här som förening, så är det här ett stort kliv framåt. Och vi hoppas att vi med det här ska väcka intresset för fler, både barn att vara med och vuxna att våga ta klivet fram och vara med i gänget så, i ett team. Och det är kul att se att det fortfarande är precis lika mycket glöd och intresse som det var första dagen när vi träffade dem. De var jättesugna och pigga då på att testa det här. Men det finns fortfarande i dem, om inte mer, hos flera av dem. Och vi hoppas verkligen att vi ska kunna fortsätta erbjuda den här möjligheten till fler barn och unga i hobby. Hade inte det här varit så kul så hade jag inte orkat med. Det ger mig mer än vad det kostar. Och ibland är man trött efter en arbetsdag, men kommer hit och åker härifrån med mer energi på något märkligt vis. Så det ger mig jättemycket. Ja, det känns fantastiskt.